En person har alltså skottskadats av polisen vid ett ingripande i Vetlanda. Polisen kallades till platsen strax före klockan 15 här på onsdagen efter ett larm om att en gärningsman angripit flera personer med tillhygge i centrala delarna av Vetlanda. Enligt polisen så skadades fyra personer under den här attacken och när polisen skulle gripa den misstänkte så avlossade minst en av poliserna sitt tjänstevapen. Skadeläget är inte känt för varken den skottskadade eller för de fyra personerna som attackerades. Den skjutne personen är förd till sjukhus med ambulans och misstänks för mordförsök.